Varsågod och riv, nummer 104, Jennifer Reinholm på Karisma från Kungälvs Hästsportklubb för 106, Erika Adro. Det är 50 nummer 16,58 sekunder. Dags för nummer 106, Rika Adro på uppvärmning för Lilla Edet där 107 Ida Selén Andersson. Till start alltså Rika Adro, vi får vana också nummer 107 Ida Selén Andersson.